This is the scariest moment. Sätta sig och se, ja, den flyter av sig själv. Kanske det funkar. Wow. Det är lite sågspån i fortfarande. Ska det vara det? Man får visa att den är färsk. Den sjönk inte. Kolla, jag kan faktiskt sitta på den när den flyter. Och hur känns det då? Det får vi se om jag kommer i. Ora. Här, ett reben, nästa reben. Oj, den är väldigt rymlig här. Det blir nog bra det här. Jag tror att jag har byggt den här ganska precis för mig. Det känns som att det är så man ska göra, va? Ja, det är det nog. Ja, men... Åh, där blir det lite krångligt. Man får in... Det är så låg sittbrunsaj där bak. Få in bungeen innanför liksom. Måste lyfta lite. Så. Kanske den sitter. Kan det vara något? Tjuhu! Jag går ju. Tack. Men det känns, det är lite lägre volym än den andra. Det är precis vad jag ville. Den är en centimeter smalare. Ja, bra. Är det premiärå? Verkligen. Ja, kul. Jag har försökt bygga en rollkajak. Hur ligger den i vattnet då? Nej, inte alls. Alltså, jag känner mig... Jag har så bra förtroende att jag kan lägga mig bara. Ja. Balance brace. Det såg bra ut. Mm, väldigt. Du får komma lite närmare kameran. Vad är den första rollen en kajak ska klara? Armbågsrollen. Nej! Wow! Wow! Jag hade inte dragit åt så mycket. Men du kommer in vatten i det där? Eller är det en våtdräkt eller? Jag har lite vatten i öronen. Va? Är det våtdräkt? Ja, precis. Våtdräkt som sluter tätt runt sittbrunnen. Wow! Så, ja. Den här har jag gjort för att den ska vara lätt att rolla med. Ja. Nu blir det framåt roll. Upp till bevis. Det måste jag, för det är det som avgör om den var något att ha. Ja. Jag gör det med norsak först för att öva. Hur kändes det? Hur kändes det? Det är mer jag som inte... Det är mer jag som inte är liksom uppvärmd och sådär. Men du, vad är det för årtal för en sån här båt? Årtal? Ja, så den är ju en gammaldags, va? Eller? Ja, såna här, den äldsta som ser ut nästan som den här, den finns uppe, vad heter det? Skokloster, du tänker? Slottet. Skokloster slott. Men då har de ju byggts likadant i 1000 år innan dess. Vi har sett journalfilmer också från 20-talet, där de har precis samma tekniker som vi har. Så, om man... Det är precis samma som de gör. Det är himla kul. Men har man haft det som fortskaffningsmedel eller? Vad sa du? Har man haft det som fortskaffningsmedel? Nej, det är ett jaktredskap. Ja. Så man har jagat säl. Så att man har en harpun så här. Det här är egentligen ett stiliserat kastträ till harpunen. Så man smyger sig fram, den ska inte plaska båten. Smyger man sig fram till en säl, plockar upp harpunen, använder det med kastträt och så kastar man iväg den. Och då när man kastar, bytet är inte rakt framför, utan det rör ju på sig. Så då har man kastat allt och sen går man omkull. Så det är därför alla tekniker har, man ska kunna rolla, ena handen håller en kniv. Eller sådär, trilla i, eller ha
man har kastat iväg allting och så har man ingenting så... Så det är därför de är små och lätta och rullar runt. De är ju ganska vingliga då också. Och sen har man säl på släp hem till mat till familjen. Ja. Det finns till och med någonting som heter walrus pull eller valrossdragning. Då sätter man fast en lina här under kajaken. Och så är det några stycken som drar allt de orkar. Då ska man hålla sig upprätt. Och det simulerar då att man har tagit en valross och trasslat in sig i linan. Valrossar väger ju 2 ton kanske. Ja. Så vi tränar de här teknikerna bara lite upprätthållande av tradition, men det är också det är väldigt kul. Det är lite vattenyoga och liksom bara hamna i vattnet och lite. Så utan kraft, man gör bara som en sit-up liksom. Ja, men den får godkänt. Den ser väldigt bra ut. Ja, jag stänger av här. Jag tror att det blev bra faktiskt. Ja, det blev bra.